Vad tänker du om det som hänt? Ja, man blir ju naturligtvis förtvivlad och alla inblandades vägnar. Naturligtvis den som blir dödad och dennes anhöriga. Men också för en enskild ung kille som begår en sån här förskräcklig händelse. Vad har den personen varit med om för någonting? Vilka omständigheter har den killen växt upp under? Vad är det för trauma som han bär med sig? Hela den här flyktingkrisen visar ju på hur orättvist livet är i många delar av världen. Och vi får hjälpa till att försöka lösa det här efter bästa förmåga.